Hej I det här avsnittet så tänkte jag att jag ska prata om vilken orm som jag tycker är den allra bästa nybörjarormen. Nybörjarorm som den första ormen man skaffar eller liksom bland de första ormarna att ha. Och det är kungspyton. Jag föredrar kungspyton. Ni kommer säkert höra Andra som kanske rekommenderar majsorm och så vidare. Jag kommer inte gå in på så mycket majsorm just utan det kommer bara handla om kungspyton. Och det här är min personliga åsikt. Det här är min kunskap, min erfarenhet. Så att absolut så kommer ni säkert höra olika från olika människor, men det brukar man höra om de flesta saker. Det här är i alla fall Ghost och Ghost är en kungspytonhane. Ni har inte haft Ghost så jättelänge. Så att han är en ny favorit här hos oss. Och Ghost är inte en normal färgad kungspyton utan han kallas för Pied. Pied är den så kallade färgteckningen eller då inom reptilvärlden så säger man Morph. Han är relativt nyumsad men fortfarande lite ums kvar har han. Och varför tycker jag nu då att kungspyton är den bästa nybörjarormen? Jo, för bland annat så när ni ser att han rör på sig så rör han sig inte så fort. Oftast när man hanterar till exempel majsormar som är en snok så brukar de vara mycket mer aktiva i sina rörelser, vilket jag kan nästan uppleva som att de är lite hetsiga. Att det är mycket mer hantering med händerna som gäller och då tänker jag att om man aldrig haft en orm tidigare eller om man inte har mycket ormvana så kan det vara lite mer komplicerat när man då väl ska hantera och hålla sin orm om den rör sig väldigt mycket i händerna. Och därför tycker jag att kungspyton är mycket behagligare. De är mycket trevligare. Eh, deras temperament är generellt mycket mer lugnare. Jag skulle också säga med min erfarenhet och kunskap att jag har stött på betydligt mycket mer färre kungspytons som är aggressiva och har tendens att bita en eller hugga efter en än vad jag tycker till exempel att majsormar har. Jag tycker att snokar generellt kan ha ett lite mer Bitst beteende genom att det finns större risk att bli biten. Det finns större risk att de hugger mot en. De har ju även det här beteendet att om de känner sig hotade eller rädda att de skakar mycket på svansen och så vidare. Så att Uh, jag, jag, så att jag föredrar verkligen kungspyton. Uh, jag har ju flera olika kungspyton och jag lovar er, alla de här har individuella personligheter. Det kommer säkert finnas jättemånga nu som vill tala emot mig med att reptiler har bara reptilhjärna och så vidare. Men uh, det finns fakta och sen finns det när man väl äger sina egna reptiler och man märker liksom i verkligheten hur de faktiskt är och beter sig. Och jag tycker att de har otroligt underbara personligheter. Ja, det har du. Jag skulle säga att Ghost här. Han är en normal stor fullvuxen kungspytonhane. Uh, Kungspyton skulle jag säga går alltifrån 70-80 centimeter som kortast upp till som längst ungefär 150 cm. Och då är det att honor de blir större än hanar. Honor blir längre, honor blir grövre. Men jag skulle absolut säga att det finns större hanar än Ghost här och det finns mindre hanar än Ghost. Att rekommendera då som terrarium, och nu pratar jag ett terrarium när ni är fullvuxen. Då tycker jag att det bästa måttet till en kungspyton bör ändå vara 150 cm långt, ungefär 60-70 cm högt och någonstans mellan 50-70 cm djupt. Och Det här är ju egentligen ormar som inte är trädlevande. Någonting som talar väldigt starkt för det är att de har ganska kort men bastant kropp. Så att de har inte riktigt kroppen för att ringla sig runt träd och klättra. Så som till exempel nätpyton. Men någonting som jag har märkt och många andra är att när du väl har börjat sätta in en i ett terrarie som det redan är inrätt. lite klättemöjligheter med grenar och bark och sånt så tycker de här faktiskt om väldigt mycket att klättra. Så jag tycker att man ska ge dem möjligheten att ge dem lite klätter men inte ett terrarium som är för högt. Jag skulle inte rekommendera till en fullvuxen kungspyton att ge dem ett terrarium som är en meter eller en och en halv meter. Det är för högt och finns det risk att de skulle ramla ner så kanske de kan skada sig till skillnad från en trädlevande orm. I terrariet så bör det vara en luftfuktighet på runt 60 70 procent. Jag tycker att sen ska man ha en hotspot och en coldspot och det innebär att en del av terrariet ska vara varmt och en del av torget ska vara svalt. Den svala delen ska i princip vara rumstemperatur, men den varma delen, den bör ligga på någonstans 30-35 grader och en hotspot kan du göra antingen via en värmelampa eller en värmematta. Och då ska det vara att längst i ena hörnet, om man säger, så är hotspoten Och så längst bort i andra hörnet blir då det the Oj då Uh, har du precis druckit innan här när jag plockar upp dig? <laughs> ja. Så, så här blir det ibland när man spelar in. Uh, ja, <laughs> ska jag försöka återgå till filmen här. Nu blev jag så koncentrerad i honom här. Jag tänkte bara, åh gud, nu kommer all vätska ut här. Kanske är för att jag håller i nu efter att han har druckit. För jag såg här, när jag tog ut honom i så såg jag att så här bara klunk, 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 klunk. Så tänkte jag så bara, åh gud nej, ska jag ta en annan ord? Men jag tänkte att fan, jag har ju redan planerat att jag ska ha honom och jag vet att det är många som tycker att Ghost är en favorit. Så att ja. Eh, det man börjar med, nu ska vi gå in på föda, det man börjar med till de som föda är till exempel att när de är bebisar, då skulle jag rekommendera att man börjar med typ små muspinkisar och så vidare. Och sen när de här är som störst då skulle jag rekommendera att de äter någonstans mellan kanske 150 till 350 grams råttor. Beroende på hur stora de är liksom. Men någonstans mellan 150 till 350 grams råttor. Det är liksom, man ska inte kolla så mycket på deras huvud. Eh, många tror att, ja men gud så litet huvud som den har så ska man gå efter huvudstorleken. Men det man glömmer bort, det här är en pytonorm. Det här är en orm som kramar i sitt byte. Det innebär också att de kan expandera sina mungipor. Så oftast ska man försöka gå efter ungefär tjockleken på ormen där den är liksom ungefär som tjockast, eller mitten på ormen. Så att det, alltså, de kan få i sig, de kanske ha ett sånt här litet huvud, men de kan få i sig ett byte som är fem gånger större och det är så fascinerande att se. De har också en delning i hakan så att de kan de expanderar här De expanderar här. Och sen är det så roligt att se när de väl har att liksom, jag försöker rycka tillbaka hakan. Alltså, det är jätte. Även om folk har svårt för det här med matning så är det väldigt fascinerande att se hur de här fungerar. Oj, oj, nu <laughs> bråkas det här bland mössen. Uh, jo. Och någonting att, som är jätteviktigt att veta är att kungspytor eller så här när det kommer till utfodring. När det kommer till utfodring av ormar överlag, inte bara kungspyton, så är det olagligt att mata med levande det får man inte göra. Men även om det skulle vara lagligt så är det faktiskt ingenting som jag gör. Jag skulle inte klara av det. Dels så ser man ett annat lidande hos gnagaren i sig. Det är en långsammare död. Men det finns också en risk för din orm om du skulle mata med levande, till exempel beroende på vart ormen skulle ta rottan. så kanske den försvarar sig under de få sekunderna som den har möjligheten till. så Den kanske biter din orm i ögat och efter det så kanske din orm förlorar ögat eller blir blind eller får allvarliga skador. Så att det finns också en risk att ditt eget djur eller liksom din orm kan bli skadad av att mata med levande. Så att det, är, det är inget jag rekommenderar, men som sagt, det är, det är lag på att inte mata med levande. Ja, vad finns det mer att säga om dem? Uh, Alltså som sagt, jag tycker att de är fruktansvärt behagliga. De är jättefina. De här kommer i alla olika färgkombinationer och mönster ni kan tänka er och de kommer i alla olika prisklasser. Jag skulle säga att om du vill ha en helt, helt normalfärgad kungspyton så skulle den ligga på i alla fall minst en 500 kronor. mellan 500 till 1000 kronor kanske. Men du vet, de här ormarna kan gå upp mot en 60 000, 80 000, 100 000. De här kan gå upp mot riktigt sjuka summor och det har faktiskt att göra då med deras genetik, alltså deras färgkod, deras så kallade morph som vi då kallar det. Kungspyton lägger ägg och man brukar säga att kungspyton får allt mellan kanske fem till åtta ägg. De kan få mindre, de kan få mer. Det här är bara generellt. Och äggen brukar vara liksom, ja men typ så här. Alltså de är inte riktigt så stora som tennisbollar, men nästan. Så det och jag för mig att de, det tar ungefär 2 två, tre månader. För är det 2,60 dagar som det tar för äggen att kläckas? Så att ja, jag vet inte vad jag ska förklara mer eh, kring dem som gör att de är en bra nybörjarorm. Som sagt, de är, ni ser att han är jättebehaglig i humöret. Alltså han är, han är som sagt rör sig inte onödigt fort. Det är klart att han rör på sig, men inte liksom så att det går jättefort. Jag också när det kommer till hantering. Jag kommer att säga nu ett snitt, ett snitt och sen får ni liksom ta det lite grovt. Jag tycker inte att man ska ta ut sin orm mer än max en gång per vecka. Och när du väl tar ut ormen max runt 10 minuter. Så i princip när den här videon är klar. Jag har ju redan gått över 10 minuter, men när den här videon är klar så ska jag gå och sätta in han i terrariet med en gång. Och jag har gjort detta på första tagningen så därför blir det lite sådär. Ni märker ibland att jag stakar mig och hakar mig lite grann, men ja, det blir så här. Jag är fortfarande ny på det här med eh, Youtube så att det kommer att falla mig mer naturligt in sen. Eh, skulle det vara så nu? Jag ska visa er här hur man kan hålla en orm. Skulle det vara så att ni är lite mindre av er på mig kan inte den här göra någon skada, men säg att det är mindre barn som ska hålla i en sån här orm. Jag har alltid rekommendation att om du har en grövre orm, en orm som är en kramorm och du vill ha den runt halsen. Jag har alltid som regel. Försök alltid hålla den hålla så här så att den kan slingra sig här. Men du har alltid här. Inte så att den ligger direkt kloss an så att den kan tajta till om den skulle krama till, utan alltid. Och det här brukar jag ha som regel när jag har mycket större ormar. Men jag tänker just med kungspyton, det är en stark orm, det är en grov orm. För dess längd, om till exempel barn skulle hålla. Så försök alltid tänka på att barnen ska hålla så här I så fall, om de vill ha den runt halsen. Eller runt nacken, runt halsen låter ju lite fel. Um, så ja, vad ska vi berätta mer om det Ghost? Vad ska vi berätta mer om? dig? Alltså deras livslängd. Man brukar säga att deras snittålder brukar vara runt en 30 40 år ungefär. Finns absolut de som återigen lever längre. Finns absolut de som lever kortare. Det beror ju helt och hållet på vad de har för fysisk hälsa, hur de lever, hur de mår i sitt terrarium och så vidare. Så att ja, vad ska vi säga mer om det? Ghost? Jag hoppas att det här blir någonting som ni tycker är intressant och ser som inte bara tycker att jag bara babblar här nu om helt random grejer. Jag ska försöka bli bättre på att göra lite längre informativa videos men att kanske inte försöka staka mig lika mycket. Men det är som att jag, jag vet inte varför. När jag sitter och pratar om det här allmänt så flyter det på jättebra. Men när jag sitter här och gör en videoinspelning så är det som att jag blir lite nervös. Det blir jag verkligen. Så att, och någonting som Kungspyton älskar är ju en grotta. Så att men det, är liksom, det är så självklart egentligen när man inreder ett terrarium att man ska egentligen ge grottor till alla djur man har, oavsett om man har ödlor eller om man har ormar och så vidare. Men det här är ju en orm som skulle kunna ligga och trycka i säkert en två veckor. Jo, just det. Nu kan jag på vad jag skulle ta upp. Förlåt att jag hoppar. Det här jag ska nu berätta anledningen till varför många kommer att säga att kungspyton inte är den bästa nybörjarormen. Och varför säger de det? Varför säger de det? Ghost? Jo, kungspyton är världskänd för att matvägra. Och vad är det? Jo, det är egentligen vad det heter. Den vägrar att äta och en kungspyton kan gå upp till ett helt år utan att äta men kan vara helt fullt fungerande skick, och alltså lika hälsosam. Du kan knappt ens se att den har gått ner i vikt fast den har gått ett helt år utan att äta. Och då brukar jag ha så regel. Det här är varför jag säger att det här är fortfarande en bra nybörjarorm. För om du bara lär känna matvägran tecknet eller tecknena designs. så kommer man att klara det här hur bra som helst. Och då kan jag liksom säga att det här är en ganska ekonomisk orm. Jag brukar säga så här. Uh, en ung orm, alltså en kungspyton upp till att det är omkring tre år tycker jag att den ska matas en gång i veckan. Och vid tre års ålder och efter så ska den matas varannan vecka. Och då leker vi med tanken, för jag har någonting som kallas för tredje gången gillt Då brukar jag säga så här. Om du har en orm som äter en gång i veckan. Vi säger att det är på en måndag. Du testar att mata den nu på måndag. Den äter inte. Okej, okay, då testar du nästa måndag och den äter inte. Och sen testar du måndag därpå och den äter inte. Det innebär att jag har gått tre gånger i rad och den har inte ätit. Jag skulle påstå att mest troligt är den inne i en matvägran och då skulle jag rekommendera att är det en orm som då äter en gång i veckan, då skulle du kunna vänta en hel månad till nästa matning och se om den äter då. Äter den inte efter en månad, vänta en månad till. Varför tycker jag att det ska gå så lång tid från en vecka till en månad? Jo, för att om man fortsätter att försöka mata den en gång i veckan hela tiden och den är inne i en matvägran så stressar det deras beteende till att välja att matvägra ännu längre. Och sen har vi då ormar som äter eller kungsbiter som äter varannan vecka. Samma regel, du, matar, du ska mata den nu på måndag, den äter inte. Du, du matar den om två måndagar igen, den äter inte. Och du matar, försöker mata den sen två måndagar senare igen, den äter inte. Nu har den inte ätit på tre gånger över sex veckors tid. Och återigen så tror jag att mest troligt är den inne i en matvägran. Och med en orm som äter varannan eh, vecka skulle du kunna vänta kanske någonstans en och en halv månad till att testa och mata den och vill den inte äta då så kan du testa ytterligare efter en och en halv eller två månader. Hellre låt det gå lite, lite för länge innan du testar att matar den så att den hinner i så fall få tillbaka sin hunger än att man försöker som sagt mata på för ofta och den inte vill äta och det bara stressar den i att hålla matvägran längre. Så att om man hela tiden tänker på den här tredje gången gilt regeln så brukar det här med matvägran tycker inte jag blir i så fall någon svårighet. Jag tycker inte att det blir så komplicerat, men det finns en hel del där ute. Framförallt de som kanske inte förespråkar kungspyton som nybörjarorm just för att de tycker att det här med matvägran är det som blir problematiskt. Men om man försöker att tänka på att liksom inte stressa den till mat och hellre om man vågar gå det där lilla extra. Eh, att vänta ut den att bli hungrig så blir det inga problem och istället tycker jag att man sparar in lite extra pengar. Det handlar inte om några stora summor, men du sparar in lite extra pengar så att du inte behöver köpa foder eller använda foder i frysen i onödan och slänga eh, för att du sparar det under den tiden som den är i sin matvägran. Så ja, det var väl allt om det. Ghost. Jag hoppas att det här blir en någorlunda bra intressant video och att det besvarade mestadels av era frågor. Uh, jättekul att ni tittar uh, och ni får jättegärna som sagt, komma med förslag vad ni skulle vilja se och så vidare. Och som sagt, uppskattar jättegärna era åsikter kring det här. Vad kan jag göra bättre och så vidare? För jag vill ju bara utvecklas och bli bättre. Tusen tack för att ni tittade! Ha det jättefint allesammans! Hej då!